En scen i alla fall som inte är våran. Jag kommer inte fram, eller upp på taket i alla fall. Börjar bara med en shotgun. Två shotguns. Det är Fudge och jag idag igen. Vi satsar Jajamän. på att köra squad idag. Duo mot squad. Första matchen för idag. Ja. Bra uppvärmning. Den är ju halvrolig då. Ja. Har du någon AR förresten? Ja, jag fick bara den små. Jag fick här nu. Ja. Det är den enda. Jag tror jag ser ett blåbär så jag chansar nog på det. Jag tror inte det är en hel skuld här faktiskt. Det är en i Lago hjälpt oss. Yes. Han är själv. Ser ut som. Han löper du. Nej, han är på ett litet träd av. Han ser inte ens mig. Vad fan, han bara väntar på att se honom. Ja, typ. Han hade två picadoller, det var allt. Han bara, okej. Okay. Take me. Take me here and now. Take me here and now. Det var konstigt, lite folk som landade här på ändå sen. Ja, det var verkligen. Här är jag. Precis. Jämte oss också. Nej, fan ligger det. Fuck, man skjuter sönder. Han blir skjuten från bakom sig. Vad hände med han som var till vänster om oss? Han dog, tror jag. Eller knockade han i alla fall. Jag vet inte om han dog, det ligger ett stort medkit där nu. Jo, han dog. Han framför oss. Det är en där som kom in där nu. Ja, och en är på vänstersidan i det vänsterhuset om man säger så. Han tittar på oss. De är flera stycken. Fan vad pissiga de här alltså. En är HS-ad. En klocka. Är det någon fler eller? Jag ser ingen. Ah, så ramlar jag ner. Oh jävla, skar. Ja, jag tyckte jag såg den. Rackaren här inne. Jag har en legendary sniper och en legendary scar. Kom in här, ska du få ett stort medkit. Det är inte den bästa platsen att sitta på. Tillbaka kanske. Ja, det skulle vi behöva göra. Lär inte vara så mycket här inne och hurra på. Nej, nu kommer ringen också. Ja, vi är på jävla långt att springa va. Åh, oh, tjena. Jag kör rakt på honom. Ja, jag med. Jag tror inte vi kommer hinna. Lika långt igen sen typ. Nu börjar den ticka två, men jag är ute nu. Ja, jag med. Det är folk precis framför oss, bakom kullen. Ja,
Vila upp mitt först bara. Ja. Alltså, ska vi upp på kulan eller tycker du, eller ska vi bara springa efter dem? Jag tycker vi springer efter, för jag tror han är själv. Vänster sida här då? Är rakt fram, han rundade berget nu typ. Du ser inte han eller? Nej. Jo, här är han. Åh, fan, missa. Det var dåligt skott av mig. Ja, det är inte det lättaste när han springer. Uppe på berget till höger, 285 är det nog. Ska vi ta... Där Ja, är vi. Ballong här precis vid sidan. Det hade Men inte varit... vi bygger uppe vid huset, eller? Ja, det kan vi fan göra. Vi kan ta huset, faktiskt. Bygga på den. Vi är svåra att skjuta ner oss då, ju. Jajamän, jajamän. Fixar du ballongen, ska jag gå upp och bygga den så länge. Kommer en ballong till vänster med, men den är ju sig rätt långt bort. Fan, jag trodde inte jag fick någonting i den först. Det flög uppåt och landade. Tänk på att inte bygga ut mig nu bara. Nej, så ser jag. Vad fan, var det inte en rocket launcher? Eller så, jag såg jävla dåligt. Det var tydligen en sniper, men jag trodde att det var en rocket launcher. Någon tog den andra ballongen. Hur fan ska jag komma upp här då? Nere vid huset, East. Bygga en borg där uppe med. Eller om han till och med är själv kanske. Ja, fan, vi är inte innanför eller? Nej, det är vi inte nu. Ja, vad skönt då. Jag tror det är han. Ja, jag vet inte vad han är. Det är inte Nej, alls på det är en inne i huset rakt fram. East. Du ser han har byggt lite där. Men sen ska du vara typ fyra till. Här ser jag en. Northwest. Två northwest. Bakom varsitt träd. En är träffad med sniper. Ja, jag vill se vad han skjuter på. Under oss med, precis. Ja, där du. En knockad. Tror jag är i huset i under oss med. Alltså jag ser fan det jävla. Jag får inte jävla honom. Där såg du han. Jag tycker bara att inte jävla. Hans kompis är där med. Alltså man ser fan inte vad han skjuter på den. Nej, jag fattar inte heller det. Nere vid trädet när du ser dem där nere. Åh jävlar, träffar mig. Åh nej, jag ligger där. Åh nej, de har skjutit hjälpt oss. Säg till om det går sönder hemma. Så släpper jag. Det jobbiga är att det är 20 sekunder. Nu är det sönder. Fan, vad sjukt där. Helt sjukt.
Och så under oss här precis nu. Vi måste röra på oss med nu. Där ser jag en, så det skiter sig. Har du mycket material? Nej, inte jättemycket. Helt okej okay med trä, men inte mer så. Vilka ska vi satsa på? Med, alltså jättenära oss. Två döda. Sen är det ju han här borta i basen bara, va? Nej, det ska vara mer. Åh, nu kommer de. Vet du var de är någonstans? Ja, de har byggt någonting där vi... Men vi ska nästan bygga här uppe på höjden här vi nu när vi kan. Ja. Här eller? De är ju där bakom trädet där ju. Ja, vi bygger. Fan, vi får fart in där. Nej, bygg inte för högt då bara. Alltså man ser fan inte dem. Jo, jag ser han är bakom trädet nere. Där var är den andra då? Vänstra, han springer neråt. Han är HS-ad en gång. Bra. Är det en kvar nu då? Nej, jo, en kvar. En kvar, ja. Är han en jävla buske? Han är bakom oss. Han är HS-ad, ja. Bra. Wow, baby! Ja, med tanke på att det var squad, tycker inte vi mötte en enda helt squad. Nej, i princip inte. Jag fick två kills. Jag hade åtta.